smälta chokladen. Vlogg med Lily. Hej där, det är Lily. En dink i kan kvärd med idag. Jag bara lagde en video med på skolan. Tror jag. Jag vet inte. Men i alla fall. Som du så, detta är vlogg med Lily. Och där ska vi se på smälta chokladen. Bella med en gång hon kom hem från skolan. Det var 2. Jag ska bara checka klockan. Det kan bli. Ja, så nu har chokladen ligget i solen i 1 timme och 3 minuter. Och då ska vi checka om det har smältet. Hon köpte den för detta experiment. Experimentet åter den. Hä? Den är inte smälta. Då får den ligga lite till. Och denna gången går jag och hämtar tejp, så ja, jag hämtar tejp. Efter mycket letning. Jag fann inte tejp. Och då får jag sätta den upp. Nej, vill ta bort den till. Stå! Du med choklade. Yes. Då får den stå i 1 timme till. Tick tock, tick tock. Smälta choklade del 2 kommer klockan 4. Och ha det.